Uppgift nummer 13. Förenkla uttrycket a upphöjt till 2 minus 2b. Dividera med 4. Så här är vårt a. Här är vårt b. Så om vi börjar med a upphöjt till 2 då. Det betyder vi har 2x addera med 1 upphöjt till 2. Det här är kvadreringsregel. Kvadreringsregel säger så här. A plus b upphöjt till 2 är lika med a upphöjt till 2 addera med 2ab addera med b upphöjt till 2. Så det här är vårt a, det här är vårt b. Så har vi 2x, parentes i kvadrat, därför vi måste kvadrera den. Addera med 2, multiplicera med a som är 2x, multiplicera med b som är 1. Addera med 1 upphöjt till 2. Så har vi 4x upphöjt till 2, den här blir 4x upphöjt till 2. Addera med 4x, addera med 1. Okej? Okay. Då har vi också 2b. Så har vi ju 2 multiplicerar med 2x minus 1,5. Då multiplicerar vi det. 4x multiplicerar vi in minus 3. 1,5 gånger 2 är 3. Och det ska vara minus emellan där. Så skriver jag minus där också. Så skriver jag minus och sen parentes. Då har jag negativ 4x plus 3 betyder det. Så har jag nu. Om jag skriver här nu. A upphöjt till 2 minus 2b. Den här a upphöjt till 2 skriver jag. 4x upphöjt till 2. Addar med 4x addar med 1. Den här minus 2b skriver jag minus 4x addar med 3. Om ni är förvirrad på den här nu. Så jag kan göra på det här sättet. Kanske ni blir förvirrad där. Om jag kan skriva här då 4x minus 3. Så skriver jag minus 4x minus 3. Så har jag 4x upphöjt till 2. Addera med 4x. Addera med 1. Minus 4x plus 3. Som ni ser här nu. Som jag har fått. Här från början. Okej. Så den här blir 0. Så är det 4x. Upphöjt till 2 plus 4. Nu har jag 4 där också. Så är det 4x. Upphöjt till 2. Addera med 4. Dividera med 4. Okej. Det kan jag göra på det här sättet nu. 4x upphöjt till 2 dividerar med 4. Addera med 4 dividerar med 4. Det kan man göra. Så får man x upphöjt till 2 addera med 1. Eller man kan börja här. Gemensam faktor där är 4. Så är det 4. Utanför parentesen så har vi bara x upphöjt till 2 addera med 1. Det går att göra så. Dividerar med 4. Så ser vi att den här blir 1. Så har jag x upphöjt till 2 addera med 1. Så vilket som ni kommer att få svaret x upphöjt till 2 plus 1.